Alltså idag är det är den internationella dagen för kvinnorättsförsvarare idag den 29 november. Och det vi vill göra det är helt enkelt att hylla och uppmärksamma de kvinnorättsförsvarare som vi som organisation Kvinna till Kvinna samarbetar med. Och sen är att hylla alla kvinnorättsförsvarare, fem defenders som vi kallar dem, som kämpar för sina och andra kvinnors rättigheter varje dag. Så vårt syfte här idag är att göra den här kvällen till, göra den här dagen och den här kvällen till vår. Och att även göra det framöver sen. Den här kvällen innehåller ju både musik och en del internationella femdefenders som vi kallar dem. Men det har ju inneburit lite mer också. Det har varit lite mer föreläsningsstuk och man har kunnat ta del av det här kvinnorättskämparna på ett annat sätt också. Ja, absolut. Och det har varit viktigt för oss under den här dagen att vi blandar allvar tillsammans med någonting som är liksom festligt och som ger en positiv ingång i den här. För att det vi gör idag det är att hylla kvinnorättsförsvarare och uppmärksamma deras situation. Och kvinnorättsförsvarare, fem defenders som vi kallar dem, lever ju under otroligt svåra omständigheter. De lever under med hot och hat och smutskastning gentemot sig både här och i Sverige. Eller både här, runt om i världen och här i Sverige. Och då känner vi att vi vill liksom lyfta det svåra med de här frågorna också, samtidigt som vi vill ge en positiv ingång i det hela och ge kraft till dem att fortsätta kämpa helt enkelt. Och det gör vi genom artister och talare. Finns det någon kvinnorättskämpe som du själv är extra imponerad av, eller någon historia som du fascineras av? Jag har träffat några av de fem defenders som vi på Kvinna till Kvinna samarbetar med och som är här speciellt för den här veckan och för den här dagen idag. Och det har jag gjort under veckan och alla är helt fantastiska kvinnor och kvinnorättskämpar och människor. Så jag skulle säga att jag inspirerats av Brikena som kommer från Albanien till exempel och driver ett skyddat boende för flickor som är utsatts för trafficking och som utstår mordhot och som ändå liksom står upp och fortsätter driva sitt boende och berätta sin historia. Och jag imponeras av Lara från Armenien som också lever under en ganska svår liksom hotbild gentemot sig och som är här och är glad och bara vill dela med sig och blir jättepeppad av oss andra, av alla andra fem defenders. Så att jag, det är svårt att välja någon, men jag älskar alla på något sätt, så att säga. Tack så jättemycket Matilda för den här sammanfattningen. Och så får vi önska er en fortsatt lyckad kväll i kvinnorättskampens anda. Tack så jättemycket, tillsammans.